This is Sled Tracks TV, presented by Sled Tracks. Välkommen till Sled Tracks TV. I den här episoden så kör vi vår långtestmaskin från Lynx, eller rättare sagt en av våra långtestmaskiner från Lynx, nämligen Lynx Shredder 3700R. Vi har haft bra väder, det är ganska kompakt snö, så att den här maskinen har varit riktigt jäkla busig idag. Häng med så ska ni få se hur vi har haft det. Att våra finska vänner jobbar med en hel dos sisu, det är ingen hemlighet. Självklart har man även gjort det när vi tittar på framvagnen. Det är en 36 tums bred framvagn, 36 stämpade fram till Kashima belagda med tre enkla justeringar, klick, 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 beroende på hur hård du vill ha dem. Så i dagsläget har det varit ganska skarpt före, då vi har kört på mjukaste inställningen för att kunna burka och leka med. Men till våren när de här dämparna ska få bomba lite grann, då kan ni ge tusan på att det kommer att bli klicka tre. I föret som har varit idag så ställer det inte kanske så jättemycket krav på boogie och matta. Men vi vet ju sedan tidigare då vi har kört under lösare förhållanden att PPS2-boogien den funkar riktigt bra. Sen har vi den här en Powdermax-matta, en 64 mm med lite hårdare kammar. Och i dagens före så är de hårdare kammar gjort sig grymt bra. Det har gjort det till en sjukt busig maskin. Sen under till eller rättare sagt i boogien så sitter det ju även här Kashima-belagda kubdämpare. 46 med bra justeringsmöjligheter och som jag sa redan när vi pratade framvagn, jag ser verkligen fram emot våren om vi ska få prova att lufta den här lite grann och se vad den går för. Nu har vi pratat lite grann om de generösa dämparna som Lynx RN kommer med standard. Vi har dessutom valt att faktiskt personifiera den här skoten lite grann för att BRP har en gedigen produktkatalog med massa tillbehör. Om vi börjar från förarmiljön, jag har inte så långt av mig så jag har tagit en lägre styrhöjare för att komma närmare skotern och få bättre kontroll när jag kör. Och sen även passa på att ta de förstärkta luftintagen. Det är för att jag gillar att böka i lite tätare skog med mycket granar. Och hipp, hipp så händer det att man är och kramas med någon gran och då kan det vara rätt fint att ha de där förstärkta. Men sen titta bak till på den här skoten så föredrar jag att ha en packväska istället för en ryggsäck. Och den här packväskan där kan du dels ha med spade. Sen har du en vattentät själva packningsdelen i.
som gör att även på våren när det kanske är lite slaskigt ute, alternativ om du är ute och kör och börjar spöregna som det kan göra ibland på våren, så kommer dina grejer att vara torra. Det känns rätt bra faktiskt. Sen har jag valt att utrusta den med en dragbåge också. För att på vårsidan, som jag sa tidigare, jag kommer få iväg och busa med den här rätt mycket på våren. Och det händer faktiskt att vi är ute och sover på fjället också. Då behöver jag få med mig lite packning nu. Så att jag kommer dra en del packkälke med den här också. Och Lyngs har ju verkligen en bred katalog, så att, som jag har sagt tidigare. Så är det så att ni vill personifiera era maskin, ja men titta vad som finns där. För de har ett stort, stort utbud. Nu har ni fått höra hur Lyngs Shredder RN kommer i originalutförande. Jag även berättar hur jag har valt att personifiera den här för att anpassa min körning och min storlek lite grann. Det jag inte har berättat för än, det är hur den här maskinen har att köra. Idag har vi varit i teknisk skogskörning. Vi har varit efter branta slänter, vi har gjort rullevändningar, vi har gjort bowties med den och till det funkar den väldigt bra. Den är lättkörd och i den här snön som är nu så är det väldigt bra grepp med 64-mattan så maskinen poppar väl. Sen har vi varit och köpt på större öppna ytor. Där jag vet att jag passerar 40 år, men jag tycker fortfarande att det är barnsligt roligt att åka omkring och köra på rulle. Och 851X-snurran här, den har ju funnits med ganska många år nu, men den är väldigt väl beprövad. Och för varje år så är det som att de på något vis förfinar. Du får bättre gasvar, bättre respons och drivlinan blir bättre och bättre med variatorerna. Så att den skjuter på hårt och den skjuter på länge. Jag vet att förut som man pratade om att det kan finnas en viss tendens till tomvarvning. Det finns ingen tomvarvning på den här, utan den driver på och skjuter på riktigt hårt. Så överlag ska jag säga att här är en väldigt potent maskin. Och har inte du provat än, så se till att göra det. Nu har ni fått höra en massa positiva saker om den här maskinen. Jag har ju kört den en hel vinter snart och ni undrar säkert om det är någonting jag hade velat ändra på. Det är det faktiskt. Det första, det är handtagen. Jag tycker att de är alldeles för grova. Och jag fick faktiskt höra nu vad jag gäller och sånt att de kommer att bli smalare till nästa år. Så där ger vi Lyngs tummen upp. Men sen bak till, den här har jag valt att utrusta med en båge. I alla fall en dragbåge. Och fine, det ser coolt ut att inte ha någon båge där bak. Men det är väldigt praktiskt att ha en båge där bak. Så att det ska jag faktiskt vilja ge en liten känga. Sätt dit en båge igen. Hörrni vänner, vi är på väg att avsluta den här reunion, men ni kanske undrar varför jag sitter där och chillar. Det är så, jag måste ta en annan lite grann efter en hel dags körning med den här busiga maskinen. Jag hoppas verkligen att jag gillar det vi har skapat idag. Men framförallt så måste ni komma ihåg en sak. Följ oss på sociala medier, såsom Instagram, Facebook, YouTube, givetvis på sledtracks.se, sledtracks.no. Se nu till att ha en grym vård där ute. Hej!